Hej Hans och Martina här. Idag så ska vi ta upp 7 vanliga tecken på att du har ett blockerat hjärta. Så missa inte detta. Och för dig som är ny på kanalen, prenumerera jättegärna så att vi kan nå ut till fler personer. Och om du tycker det här är bra så glöm inte att trycka på gilla-knappen. Vi ses snart. Så idag så tänkte vi som sagt prata om hjärtchakrat som sitter här. Och hjärtchakrat står för villkorslös kärlek, det står för gemenskap, förlåtelse, medkänsla, tillit och det är också kopplat med våran djupaste sanning och våran andlighet. Så på ett sätt kan man säga att vårt hjärta är en förlängning av universum eller våran själ. Och på många sätt så kan man säga att hjärtchakrat faktiskt är vårt viktigaste chakra därför att det är det chakrat som också står för vårt fysiska hjärta och vårt fysiska hjärta är det som håller oss vid liv. Så när vårt fysiska hjärta slutar slå så innebär det att vi dör. Och på samma sätt kan man faktiskt säga att om vi inte tar hand om vårt hjärta eller ger vårt hjärta näring, om vi verkligen kommer långt, långt ifrån vår sanning och vårt hjärta, så kan vi faktiskt uppleva det som att vi själsligt dör. Så att det finns faktiskt en väldigt stark koppling mellan själslig död, att känna sig död inombords och att den här fysiska döden. Så det är ett otroligt viktigt chakra. Och det här chakrat har också en väldigt, väldigt stark energi. Så vi brukar säga att man kan attrahera saker eller manifestera. Och när vi gör någonting genom hjärtat så har det en otroligt stark attraktionskraft. Det blir sån stark energi som en magnetism när vi skapar saker ifrån hjärtat. Så man kan säga att när vi tänker någonting, när vi bara använder våra tankar och kanske tänker att vi vill skapa någonting, så har det en viss kraft. Men när vi känner det här i hjärtat och när vi skapar någonting utifrån hjärtat så har det 10 gånger mer stark kraft. Så därför är det så viktigt när vi bestämmer oss för att göra saker eller kanske göra vissa val när vi vill komma framåt att vi har hjärtat med. För att det är i hjärtat som den här riktiga själsliga kraften faktiskt ligger. Och vi har ju som vanligt tagit ganska mycket hjälp av våra kära guider som är med oss. Mm-hmm. Som vi alltid gör när vi får information, vi kanaliserar ner information och vi får till oss mycket saker. Och de guiderna visar hjärtat som en röd ros. Så om du tänker dig att du har den här röda rosen här som symboliserar ditt hjärta. Och för att den här rosen ska vara utslagen och fin och må bra så behöver du ge den näring, du behöver vattna. Och det här kan du göra genom att verkligen ge dig själv kärlek. Så varje gång du ger dig själv kärlek så slår den här rosen ut och du öppnar upp och har ett öppet hjärta. Vi kommer gå in lite som sagt nu på olika typer av blockeringar och lite vad vi kan uppleva när vi har ett blockerat hjärtchakra. Och vi ska också säga det att hjärtchakrat är, vi kan säga att det är vårt inre centrum. Mm. Det ligger mellan våra 3 lägre chakran och våra 3 högre chakran. Och våra 3 högre chakran är mer kopplat med universum och ett högre jag och så vidare. Medan de lägre chakran är mycket kopplat till det jordsliga, till jorden och även moder jord och den energin som vi får från jorden. Så för att vara balans här så behöver vi kunna använda både energin från jorden för att få den kraften som vi får genom jorden och vår förankring här och vi behöver också kunna öppna upp och ha och få ner energi från våra högre chakran och så skapas den här balansen och kraften i mitten här som är hjärtat. Så det är som sagt ett otroligt viktigt ett väldigt viktigt chakra. Det är ett viktigt hjärta också. Det är det verkligen. Mm. Så ja. Ja. Blockeringar, hur skapas då blockeringar? För det första är att blockeringar det är att energin hamnar i obalans och det här kan komma från uppväxt också kopplat med blockeringen från tidigare liv. Men om man tittar på uppväxten är det ju så ett barn som föds har ingen egen identitet så de behöver lära sig från omgivningen
om man är okej eller inte. Och har man någon förälder som bara kan ge villkorlös kärlek, bara, jag älskar dig precis som du är, då är det det som barnet kommer att ta upp i sitt hjärta. Jag är underbar precis som jag är. Däremot har föräldern egna utmaningar, vilket de mesta föräldrar har med sig själv. Det här med, jag tycker inte om mig själv riktigt, livet är tufft. Man har inte ett hjärtchakra i balans. Så kommer barnet känna av det här och försöka anpassa sig hela tiden så att föräldern ska få känna den här balansen i sitt hjärtchakra. Så har man en förälder som inte känner kärlek för sig själv, framförallt för sig själv, men även för andra människor, så kommer det här skapa automatiskt en obalans i hjärtchakrat. Och beroende vad du är för person, hur känslig du är, så kommer du ta upp det här på olika sätt. Men då får man för ett hjärtchakra som inte är i balans med energin. Man hela tiden söker sig någonstans. Så vi ska titta lite på det sen, hur det här kan skapas. Sen har vi också det här med att tidigare liv. När vi har haft saker i tidigare liv till exempel. Det kan vara ett krig, det kan ha varit problem med föräldrar. Säg att du har förlorat en förälder i tidigare liv. I det livet, då kommer hjärtat också påverkas av det här och du får en obalans i hjärtchakrat. Och som sagt, energi tar vi med oss från liv till liv. Så när du då växer upp i det här livet så kommer hjärtchakrat känna igen det här. Men det här har jag också från tidigare liv. Det brukar gå gradvis, det kanske är ingenting man har liksom första veckorna i livet, men man ser, man kommer upp i puberteten, över tonåren och vuxen ålder, så börjar det här liksom komma ut alltihop. Och därför brukar människor få problem med i livet när man blir lite äldre, på grund av att då har man fått in all information också från tidigare liv. Så att det är liksom en sammansättning av det här. Och barndomen kommer att sätta grunden också sen hur vi hanterar våra nära relationer senare i livet. Så har du haft den här obalansen i barndomen med, kanske inte fått den kärleken som du känner att du behöver, de har inte kunnat ge den, så kommer det påverka dina relationer oavsett om du vill eller inte. För det är ju orsak och verkan. Så ett hjärtchakra som inte är i balans kommer påverka dina relationer. Och det behöver inte alltid vara extremt dysfunktionellt, men det är så att har du haft den här obalansen så kommer du söka saker i dina relationer sen för att balansera upp det här. Och känner du att brist på kärlek, då kan man göra olika saker. Vi ska gå in och titta på hur det här förhåller sig. Att ha ett balanserat hjärta är också en förutsättning för att vi ska kunna uppleva glädje, kärlek och göra vår livsuppgift. Så att är inte det här chakrat i balans, så går det inte liksom ha den här bara wow-känslan. Man känner kärlek till livet och gör det man ska, utan allting blir lite betungat. Och man kan ju säga att man har hjärtesorg och då blir det tungt. Så det finns väldigt, väldigt mycket kopplat med hjärtat. Och som sagt, hjärtat är själens boning och det är väldigt, väldigt viktigt att vi skapar balans här. Så vi får göra uttryck för Vår sanning och vad hjärtat står för. Så att det är jätteviktigt. Och som sagt, Martina, nu ska vi titta lite på vad ska vi titta på? Innan vi ska titta på något så ska jag bara säga en sak. Mm. Det är att vi ska faktiskt ta upp en sak. Okay. Och det är att vi faktiskt sista tiden har haft lite utmanande med att göra våra videos. Okay. Mm. Och det tror jag att du också vet. Det vet jag också. och anledningen till att vi har haft det är faktiskt för att det är väldigt, väldigt mycket energier i omlopp just nu. Och vi ska faktiskt säga det, att vi har gjort väldigt mycket videos. Och vissa har kanske sett många av våra videos. Mm. Och sista gången har det varit lite röstproblem. Och jag har haft faktiskt väldigt svårt att ta upp saker. Förra gången vi skulle göra en video så blev det som att jag kunde inte. Vi fick göra om flera gånger för att det gick liksom inte att få fram informationen. Mm. Och det här handlar jättemycket om att det är väldigt mycket faktiskt negativa och mörka energier som in och påverkar. Okay. Mm. Och det här är någonting som kan vara, jag ville bara, det kom till mig att jag bara skulle nämna det här, för att det kan ju vara fler som upplever liknande saker. Mm. att det är liksom lite saker som stör. Det kan även vara elektronik som strular, det kan vara att det är mycket saker som skapar så mycket motstånd. Mm. Eller vi känner att det är svårt att göra saker som vi annars brukar göra. Så att men
vi kör vidare, men det är någonting som jag bara fick till med att vi skulle nämna, för att det är någonting som vi tror att många kan känna av på olika sätt, att vi kanske får lite kortslutning och lite svårt att hantera saker som vi brukar göra. Mm. Ja, men det är bara att köra på. Det är som med videon med allt annat i livet. Exakt. Det är bara att köra på. Inte låta det här begränsa er på något sätt. Har ni en livsupplevd sanning, så kör på. Det finns, det har varit så mycket motstånd. Vi har haft det här med covid på år. Nu är andra saker som händer i världen. Så det är mycket laddat med motstånd. Och då kan vi känna det här individuellt men också kollektivt. Så det är väldigt viktigt att vi vet att vi har det här, så vi inte, men det finns inte, men det finns väldigt mycket motstånd i världen, och det finns väldigt mycket tung energi, men den sanna kärleken kommer absolut besegra det här, så det här kommer att gå jättebra. Precis. Men vi behöver få balans någonstans då med de här med hjärtat. Precis, nu kommer vi till del 2, och det handlar om blockeringar eller tecken på blockeringar i hjärtchakrat. Och vi kommer ta upp 7 stycken tecken på att du kan ha ett blockerat hjärtchakra. Och första tecknet är att du helt enkelt har svårt med tillit till andra människor. Det kan även vara en bristande tillit till livet i sig, men vi lägger lite fokus på bristande tillit till andra människor. Och det innebär att du har kanske svårt att släppa in andra människor. Du kanske kan vara med andra människor, men du har ändå svårt att verkligen släppa in människor nära, så att du låter kanske människor komma in och lära känna dig lite grann, men du har svårt att verkligen öppna upp och släppa in någon på djupet. Det kan också vara att du har svårt att vara autentisk med andra människor. Du kanske kan vara i en grupp, eller du kan vara med en annan person och du känner hela tiden att du behöver vara på ett visst sätt, eller kanske hålla igen lite, så att du har svårt att bara släppa taget och vara autentisk. Och det här med bristande tillit till andra människor är ju såklart en ganska så stor blockering, eftersom det kan göra att vi har väldigt svårt att skapa nära relationer och verkligen uppleva djup kärlek, både i vänskapsrelationer men också i kärleksrelationer såklart. Så, och det här är ofta någonting som, det kan ju orsaka så många saker, men ofta kanske har vi haft en förälder i uppväxten som inte har funnits där, eller som har kanske svikit oss eller inte gett oss kärlek, och då har vi helt enkelt valt att stänga ner lite grann. Så det här är någonting som är ett ganska så tydligt tecken på att det finns en blockering i hjärtchakrat. Ja. Och då ska vi berätta, vi går igenom de här punkterna, och vi har ju självklart haft problem med våra hjärtchakran själva. Så den första som Martina tog upp, den kan jag sätta check på mig själv. Att jag har väl bristande tillit till andra människor. Och det gör ju också att man inte kan heller ha tillit till sig själv längst inne. Det är alltid en spelning. Det kommer nog bli check på de mesta som har haft obalans i alla fall för mig. Och den andra då, det är svårigheter att när det kommer till självkärlek. Och det är lätt att lägga fokus på andra, ge till andra, jag ger och ger och ger, men att svårt att ge sig själv. Och det gör att man hela tiden behöver skapa det om och om igen, så att om jag bekräftar andra, om jag ger det. Och många människor som har det här, de dras till yrken där man hjälper folk hela tiden, och det är fantastiskt att hjälpa andra. Men om man inte ger självkärlek, så kommer det här dränera hjärtat på ett väldigt påtagligt sätt. Så det är väldigt, väldigt viktigt att gå in i självkärlek. Så att om du känner så här, du vill verkligen ge kärlek, och det vill man ju göra också till andra människor, så är det ju jätteviktigt också att självkärlek. Så att verkligen ta tag i det här och titta på, men hur kan jag göra? Och det är mycket man kan göra med affirmationer, självkärlek. Det finns många olika sätt att hantera det här, men självkärleken kommer alltid hinna fatta dig. Så att är det så att du bara ger och ger och inte gör det själv, så kommer hjärtchakrat aldrig kunna vara i balans, och det kommer alltid spegla sig på något sätt ändå att du inte har den här kärleken i relation till andra människor ändå. Och det är oftast skapat från barndomen, från olika typer av problematik. Att en förälder inte kunnat ge den kärleken som man behöver. Det kan också vara ganska subtilt. Det kan vara så här från barndomen att man varit med i en situation där ens mamma gav en uppmärksamhet, men hon gav lika mycket uppmärksamhet till den som hon träffade i affären. Så barnet kände sig ganska,
Alltså inte så viktig är det där, utan en del av mängden av alla människor. Och föräldern kanske inte tycker något problem överhuvudtaget. Man har inte fått det där, ett barn vill ju ha det bara, jag finns och jag är fantastisk och sådär. Så att den bekräftelsen är väldigt viktig för ett barn i en speciell ålder. Och vi har märkt också, det var en liten generationsfråga, förr i tiden var det här väldigt, väldigt påtagligt. Nu så är många mer medvetna om det här, så vi går i en period där faktiskt människor på något sätt är mer medvetna om att man bekräftar barnet. Mm. Precis, och tredje tecknet handlar om att man har svårt att förlåta och släppa taget om sånt som har hänt i det förflutna. Och det är ju så att hjärtat är ju våran inre läkningsapparat. Det är genom hjärtat som vi verkligen går in och läker saker som vi har varit med om, trauman eller saker som har hänt. Och när vi har blockeringar i hjärtat så har vi ofta svårt att gå in och verkligen få till den här läkningen, vilket gör att vi har svårt att släppa taget om saker som har hänt. Så det kan vara att vi bär runt på väldigt mycket saker från kanske gamla relationer, saker vi har varit med om, att vi kanske har blivit svikna, vi kanske känner att vi har väldigt svårt att släppa taget. Det kan också visa sig genom att man liksom ältar väldigt mycket i det gamla, att man kanske är kvar mycket i nostalgi, eller alltså man har svårt att släppa taget om det som har varit och verkligen vara här och nu och gå framåt. Så det är också ett väldigt tydligt tecken på att hjärtat inte riktigt är i balans, för att vi klarar inte av att släppa taget och verkligen läka saker och gå vidare. Så det är ganska många, tror jag, som kan känna igen sig lite i det. Jag kan känna igen mig lite grann i det, och jag har haft det ganska mycket. Så att det här är ju som sagt ganska vanliga saker. Man kan ha det mer eller mindre, men det är någonting som man kan vara lite uppmärksam på i alla fall. På mig, check! Vad man kan säga om det är att vissa har svårt att förlåta andra människor. Så det kan ha varit så att man har varit med om att jäkla förbaskad jag på den där personen. Vissa har svårt att förlåta sig själv och det som har hänt. Egentligen skapar det en liknande problematik. Och jag har haft med det här svårt att förlåta andra människor. Man kan ha hold a grudge. Det är väldigt viktigt att bara få tillåta sig att släppa det. Att få balans i det här hjärtchakrat. Men som sagt, vissa har väldigt svårt att förlåta sig själv. Det har vi. Check på dem. Nu går vi vidare och tittar också på det här att svårt, punkt nummer 4, svårt att vara i sin feminina energi och visa sårbarhet. Det är otroligt härligt egentligen att få vara sårbar. Titta på ett litet barn. De är bara sig själv, från början i alla fall. Kan gå ganska snabbt att de inte är sig själva. Men sårbara, de visar känslor, de visar ilska, de visar kärlek, de visar alla typer av känslor. Och får våga visa sin sårbarhet. Så att ett barn som är ett par år gammal tänker inte bara, hur ska jag vara så att jag inte visar min sårbarhet. Men när vi får det här nedstängt så kommer vi i vuxen ålder, många av oss går in i en överdrivet maskulin energi som gör allt för att skydda hjärtat, och det kan bli lite kallt där ute, och det man kan uppleva som okänslig, och många gör den här grejen att de är jättesårbara längst inne, men de är så rädda att visa den här sårbarheten. Jag reagerar i halschakrat, känner jag där. Och det handlar, man sätter på en mask, man sätter på ett skal. Jag är inte sårbar. Och ofta de människor som sätter på de starkaste sådana här yttre masker. Att jag klarar av allting, jag är kall, okänslig, ingenting kan hända mig. De har ofta ett väldigt, väldigt stor sårbarhet i sig själv. Ett hjärta som har varit med om väldigt, väldigt mycket. Och det gäller att visa det här. Så att vad som än händer, om du känner det här att vi våga visa sårbarheten i alla lägen, så kommer ni komma vidare på den här punkten. Precis. Och den femte punkten handlar om, den hänger ihop lite med den som vi tog upp innan. Det handlar om att man har mycket tyngd eller upplever väldigt mycket. Nu har jag lite där igen, att jag är lite svårt att hitta orden, men vi hoppas att ni har lite överseende med det. Det handlar helt enkelt om att man
bär på mycket tyngd och smärta. Och det hänger ihop lite med det här att man har svårt kanske att läka och släppa taget. För det är ju så här att hjärtat är ju kopplat också med våran liksom bröstkorg och det vi känner väldigt mycket. Och är det så att mycket samlas på hög, om det är så att vi inte har ett balanserat flöde i hjärtat, så kommer våra känslor också stoppas upp. Och till slut så lagras det väldigt mycket känslor här och det skapas ett tryck, och det är det som många upplever som ångest. Så har man mycket ångest och mycket tryck här, så är det ofta tecken på att man har väldigt, väldigt mycket känslor här som är inlåsta, som vi inte har kunnat eller känt att vi har haft möjlighet att faktiskt få utlopp för. Så mycket smärta, vi har mycket inre smärta. Det kan vara att vi kanske känner mycket smärta när vi tittar på saker, vi kanske upplever mycket smärta i relationer, vi känner väldigt mycket smärta inom oss. Då är det ofta så att vi har väldigt mycket som sitter här i hjärtat. Så jätteviktigt att verkligen bejaka sina känslor där och titta på om man känner det här trycket här, att försöka komma bakom lite. Vad finns bakom det här trycket? Kan jag urskilja kanske någon speciell känsla? Kanske finns det någon känsla av skräck eller sorg, så att man börjar liksom urskilja lite vad som finns här bakom. Men som sagt, generellt sett mycket smärta och tyngd. Det kan även vara uppgivenhet, att man känner att det känns väldigt tungt, man känner sig uppgiven, man känner att man har svårt att ta sig för saker, det är ingen idé. Så mycket sådana typer av känslor är också ofta att vi har blockerat hjärtat. Punkt nummer 6, fysisk problematik och området runt hjärtat. Och det kan vara väldigt mycket närliggande organ, så det kan vara liksom bröstet, det kan vara armar. Många har också det här väldigt kopplat med bröstryggen, och det som Martina nämnde med den här ångesten eller den här obehagskänslorna, det är också väldigt kopplat med bröstryggen. Så många som har problem med hjärtat kommer få en låsning i bröstryggen, och därför tycker många det är så skönt att till exempel gå till en kiropraktor, att man bara trycker till. För då får man loss de här kotorna som är kopplat då med det här obehaget man upplevt i hjärtat. Så att det finns en stark koppling mellan hjärtat och bröstryggen. De ligger väldigt nära, så vi har hjärtat och så har bröstryggen precis på baksidan. Och den kommer dra ihop sig och skapa olika typer av problematik då med kotorna. Så det är väldigt, väldigt mycket fysiska besvär som kan skapas på grund av obalans i hjärtchakrat. Man kan också få problem med andning och olika typer av astmatiska besvär. Och det är för att det händer så mycket i hjärtat i obalans. Som sagt, det är en fysisk punkt, men det är också själens boning och egentligen i balans, så kommer den visa i fysisk form. Kan man inte få ut det i känslomässig form, så kommer den visa i fysisk form vad som inte är i balans. Så man brukar säga det, om det inte känslorna får bejakas, då kommer det fysiska hända. Och när det fysiska då händer, då behöver man titta på vad bakomliggande orsak till det fysiska i känslomässig form, så kan man börja läka det där. Precis, spot on. Spot on, okej. Precis. Och nu har vi kommit till sista punkten som handlar om en känsla av separation. För det är så här att när vårt hjärtchakra är i balans, så upplever vi samhörighet. Vi upplever samhörighet med andra människor, vi upplever samhörighet med universum, med guider, med allt. Vi upplever att vi är en del av allting. Så motsatsen här då, när vi har ett väldigt blockerat hjärtchakra, är att vi känner oss väldigt separerade. Vi känner oss kanske isolerade, och vi kan ha en känsla av att när vi är bland andra människor att vi känner oss utanför. Vi kan i och för sig känna oss utanför ändå om vi inte passar in, men det finns alltid den här underliggande känslan av att man inte riktigt är en del av allting. Man känner sig isolerad, man känner sig utanför, man känner sig konstig, man känner sig inte riktigt connectad med någonting. Man kan också känna sig avskärmad från kanske sin andlighet, eller avskärmad från allt och alla. Så det är ett också väldigt tydligt tecken på att man har blockeringar i hjärtat, att man känner sig väldigt isolerad, avskärmad och väldigt ensam. Så det är också någonting man kan titta på. Och också att man upplever en allmän känsla av vilsenhet, att man inte vet riktigt vart man är på väg eller vad man vill eller vad man faktiskt vill skapa, att man känner sig väldigt vilsen och har svårt att veta vad man känner och vem man är. Så det var lite de här 7 olika tecknena, och nu ska vi gå in lite på alldeles strax vad vi kan göra åt detta. Vi har ju pratat om det lite grann. Men jag ska säga en sak först också, och det är någonting som vi fick till oss lite av våra kära guide-team, och det är att
När det gäller hjärtat så gäller det att hitta en balans mellan att ha ett öppet hjärta och släppa in, ha ett öppet hjärta och släppa in och ta in, men att också vara lite mån om vad eller vem man släpper in i hjärtat. Mm. För att det kan lätt bli att man hamnar lite åt något håll, att antingen så stänger man dörren för allt och alla och då blir man som sagt väldigt avskärmad. Mm. Eller så kanske man har ett öppet hjärta och kanske till och med hamnar lite i det här att man kanske ibland är lite godtrogen eller lite naiv och att man tror att alla vill väl och släpper in allting. Så det gäller lite att hitta en balans här. Och då fick vi till oss ett exempel som vi använder, och det är att om du tänker dig exempelvis om du har ett barn. Låt oss säga att du har en 15-årig dotter exempelvis. Då kommer du vilja, förmodligen, om du är en någorlunda balanserad person, då kommer du med stor sannolikhet vilja att din dotter träffar en jättefin person som verkligen ta hand om henne, som älskar henne, som respekterar henne, och du kommer förmodligen vara kanske lite sådär lite vaksam på att hon kanske inte träffar någon som behandlar henne illa eller som kanske faktiskt inte är bra för henne. Och på samma sätt ska du tänka om dig själv, att du verkligen ser dig själv på det sättet, att du ska verkligen släppa in och ta in det som verkligen ger kärlek, som fyller på med energi och som ger dig respekt och så vidare. Och det som inte känns bra, eller personer som inte behandlar dig väl, eller personer som kanske inte respekterar dig, de är det okej att hålla ute. Så att man hittar en balans där mellan att faktiskt ha ett öppet hjärta, men att ändå ha sin integritet och inte släppa in precis vad som helst. Och det här kan vara en liten utmaning, men det är i alla fall någonting som man kan ha lite som en referensram eller någonting att förhålla sig till. Mm. Mm. Som sagt, jag har gärna en check på alla de här 7 olika orsakerna. Titta på pang, pang, pang. Och har det, och ju mer du har, såklart större sannolikhet att det är större obalans. Mm. Att gjort en inner check och ja, vet vad jag har burit på. Vi har jobbat mycket på det här, men det finns ju alltid obalans som man har kvar som man behöver jobba med. Hur kan du då börja läka ditt hjärta och det som är bra är ju att skapa en medvetenhet kring hur ditt hjärta mår. Och bara titta på det här vi har tagit upp. I den här videon med alla punkter. Vad är det för någonting som jag har obalans med? Bara att du skapar en medvetenhet i det här kommer att göra att du kommer att sätta igång en läkningsprocess. Mm. Det första är att vi behöver vara medvetna om någon. Är vi inte medvetna om någonting, då kan vi inte läka det. Är du medveten om jag har problematik med hjärtat eller knät? Jag är medveten om att det är någonting jag behöver göra, då kan vi börja skapa den här läkningen. Men har vi inte medvetna om, utan tror inte att det finns överhuvudtaget, så kan vi inte sätta igång läkningen. Så medvetenhet är det första, och det kan du genom de här punkterna också för över till livet. Bara titta, har jag balans i mitt hjärtchakra? Det är medvetenheten. Och sen är det så att är det någonting du känner är utmanande? Vad är det för någonting som är utmanande? Jag har utmaningar här att släppa in någon eller att ta hand om mig själv i självkärlek. Då vet du också att då har du medvetenhet om det och du kommer att sätta igång en läkningsprocess. Sen är det väldigt viktigt att du sätter en intention att börja läka. Så att öppna upp för att läkning ska ske. Så den här intentionen kan vara så här: om jag inser att jag har problem med hjärtchakrat, jag sätter en intention att inom den närmaste månaden och framåt så kommer jag jobba varje dag på olika punkter där jag ser till att jag skapar balans med det här hjärtchakrat. Då kan jag vara släppa in människor men ändå sätta gränser eller ta hand om mig själv med självkärlek. Många av de här punkterna kan man omvandla då, men jag måste vara med i min feminine energi, att våga vara vissa så sårbar. Det är okej att gråta på ICA. Det har jag gjort. Men det gör inte så många. Men det är okej, skulle det hända. Du vet, barn som gråter ute i en affär, det är ingenting. Men om vuxen gör det, speciellt om det är män. Det är liksom det som liksom bara, herregud, liksom, ska vi köra in på psykakuten? Det är okej att gråta. Jag har faktiskt gjort det i sådana här sammanhang som i en affär. Eller hålla ett föredrag och sånt där. Och det kan verka så, åh vad svag. Men egentligen visar sin sårbarhet faktiskt en väldigt stor styrka för det här hjärtat. Så att sätt en intention och sen börja bygga upp veckan på det. Du kan kanske sätta någonting för varje dag. Och när du bygger upp det här kommer du också bygga upp för övriga saker i livet. Så hjärtat leder ju till de andra chakrarna och till din livsuppgift. Så det är väldigt, väldigt kraftfullt.
Och som sagt, självkärlek, ta stund varje dag där du uttrycker vad du är stolt över med dig själv. Och jag är stolt över att vi gör det här. Jag är stolt att jag har satt igång en stor process för ett antal år sedan att läka mitt hjärta. Jag är stolt att verkligen, verkligen göra saker som jag tycker är obehagliga, men gör det ändå. Och utveckla det här, för att har du inte stoltheten, då driver inte du vidare med den här självkärleken. Du är fantastisk som du är, så du ska alltid vara stolt över dig själv, oavsett vad dina präglingar och vad andra människor tycker. Och när du börjar se den här stoltheten om och om igen, så kommer du få mer och mer självkärlek. Och det är inte vad du säger egentligen som avgör, utan du vaknar morgonen och säger, men jag är rätt okej ändå, alltså, som människa. Och det är vi allihopa. Och genom att du börjar inse det på ett djupt plan, så är det insikten att du är okej. Det är det som verkligen förankrar sig i hjärtat. Det är alltid insikter. Det är inte så mycket det här faktiska orden. Jag är okej. Jag är okej. Det kan man säga 1000 gånger. Men när du ändå vaknar och sagt det här 1000 gånger, så vet du, jag är okej. Då har du verkligen satt igång den här läkningen. Och sen kan man alltid jobba med riktad healing. Så man kan skicka energi till hjärtchakrat. Så vi kan säga så här: jag skickar all kärlek jag kan till mitt hjärtchakra, så att det läker på allra bästa sätt, så jag har balans i det här. Och man kan också jobba med att titta på vad är det som har blockerat mitt hjärta. Har det hänt något i barndomen? Man kan gå in i, alltså, titta med intuitionen, och man kan även titta med till exempel en pendel vad som har hänt. Och då kan man komma åt specifika saker. Och många har även energisträngar i sig från andra människor. Då kan man titta vad de är och frigöra hjärtat från det här, för att få den här balansen. Det här är ett ämne man kan egentligen prata flera dagar om. Mm, precis. Men det ska vi inte göra. Men jag skulle vilja avsluta med en liten sak innan. Och det är att vi skulle vilja, jag hoppas att Hasse också är med på det här, och det är att bara ta någon minut och faktiskt ge lite riktad kärlek och healing från vårt hjärta till ert hjärta. Yes. Så bara lägg fokus på ditt hjärta, och bara om du vill öppna upp och ta emot den här healingen och den här kärleksenergin. Kommer du stänga ögonen när du gör det här nu? Jag gör det. Okej, du gör också det. Du stänger ögonen och sen så styr du upp det här. Så bara koppla av och ta emot det här, och så ber vi alla ärkeänglar upp sina mästare att vara med och att fylla på i våra hjärtan och i era hjärtan med kärlek, healing, balansering. Känner att guiden är med oss. Stark energi, och mina ögon dock fladdrar som bara den. De brukar göra den när jag är i kontakt med. Har du öppnat ögonen? Nu har jag öppnat ögonen. Ja, nu ska jag öppna mina ögon också. Så det var otroligt skönt. Men bara ett sätt att bara landa lite i hjärtat. Och du som lyssnar på den här videon senare kommer också få ta del av det här. Så bara känn in och bara låt dig landa lite grann i hjärtat. För genom att bara gå in och vara i ditt hjärta en minut hjälper till att börja läka. Det är alltid det. När vi riktar fokus på någonting, så påbörjar vi läkning. Så nu tror jag att vi ska börja avrunda. Annars kan vi prata hela dagen om det här. Vi har ju ett healing event. Precis. Känner du att det finns saker som du vill jobba med i ditt hjärta, kanske någonting som vi har tagit upp eller något annat, så var jättegärna med på vår Nissans healing på torsdag nu, som faktiskt är just för hjärtat, healing för hjärtat. Så kommer det jättefint, och vi kommer få hjälp av ärkeänglar, uppsigna mästare, så titta gärna på det. Vi kommer skriva ner i kommentarsfältet om du känner att du vill vara med. Öppna hjärtat, öppna för mig, öppna för er, öppna till min kärlek. Ta hand om er. Ha det så bra. Hej då.